Nu har han funnit fri, äntligen fått komma hem. Idag ska vi testa en CNN Travel Bucket List upplevelse isvägen i Luleå. Kliv till en man från en kiss. Nu har han funnit fri, äntligen fått komma hem. Ända sedan jag var liten har jag älskat mat, kultur, musik och natur. Under hela uppväxten har min familj och vänner tillbringat mycket tid utomhus. Antingen i stugan, på skoten eller ute på isen. Och det är inte så konstigt. För även om du bor mitt i stan är ju naturen alltid där. Alltid nära. Alltså det är så härligt. Och det är fredag, solen skiner, folk ute på isen, och skridskor och spark. Och det är mitt på dagen. Alltså det är lunchtid. Eller så kan man ju som oss och käka sovas på isen. Ja, jag antar att det blir så när naturen ligger 50 meter från kontoret eller hemmet. Jag flyter sakta fram, tar mig från hamn till hamn. Inne i strandens famn finns mitt hem och fasta land. Har sprungit allt för många mil på min maraton. Trötta lung och trötta ben, ingen vila att tala om. CNN, de har rankat 50 stycken naturupplevelser som man bara måste se. Och det är resmål som typ Grand Canyon, Ayers Rock eller isvägen här i Luleå. Och alltså jag förstår varför. Sökte energi, fan mitt driv, hemma vid. Andas in samma bris, ing och yang i mitt liv. Till en man från en kiss, nu var han på mitt fri. Har äntligen fått komma hem.